allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Alltså jag hade inte några planer på att filma idag. Videorna för den här videon var, eller videorna för den här veckan var redan klar. Jag kom hem från Bali igår och idag så knackade det på och jag köpte de här när jag var borta. Det är nämligen Skin by Kim och det är alltså Kim Kardashians sminkmärke som äntligen efter mycket om och men är tillbaka. Jag testade aldrig KKV Beauty som det hette tidigare då, tror jag, tidigare liksom, men nu har de alltså släppt om sminket i Skin by Kim som är hennes, ja men ni vet, hudvårdsmärke. Under den plattformen så har de släppt smink och jag tänkte bara, ni måste få den här videon ASAP. Släpptes under tiden jag var borta, beställde givetvis hem det och idag så kom det alltså hela vägen från USA. Och de här sakerna som jag visar upp, två stycken läpppennor, två stycken läppprodukter, alltså läppstift och en ögonskuggspalett har jag också köpt till en utav er. Alla regler för att ha chansen att vinna de här grejerna står nere i min beskrivning. Det här är alltså Skin by Kims Classic Matte Eyeshadow Palette och det är en helt matt, neutral, brun ögonskuggspalett, verkligen i Clean Girl och Kim Kardashian anda kan vi väl säga. Man kan också säga att det här är väldigt mycket makeup av Mario anda. Deras neutrala palett ser fan tamasatan identisk ut. Sedan har jag då två stycken läppstift och de heter Soft Matte Lip Color och pennorna heter Lip Liner Crayon och jag valde Nude 1 och Nude 4 och vi ska givetvis testa alla fyra produkterna. Och jag kommer att göra ögonen allra först och jag är så taggad. Naglarna är katastrof efter semester. Som sagt, jag hade inte planerat att filma denna idag, men jag kunde inte heller hålla mig efter alla taggningar. Jag har släppt så mycket roliga saker under tiden som jag varit på Bali. Och om ni undrar då, men Maggisen, om du är hemma från Bali, vad är resevloggarna? De kommer på söndag. Men idag så ska vi alltså snacka Skin by Kim och det här är ögonskuggor och läppprodukter. Let's go. Vi börjar ju såklart med ögonskuggspaletten och det här är ju, förlåt för mina ord nu, men det här är definitionen utav tråkigt. Men jag förstår ändå, jag är ju makeupartist i grunden och har sminkat otroligt mycket människor i morgon. Det här är liksom färger som folk använder, så jag fattar. Samtidigt som jag själv bara känner, jag kan använda bronzer till det här. Jag tänker, och nu slänger jag iväg ett läppstift i knät, använder min ögonskuggsbas som jag alltid använder. Det här är That Base från svenska sminkmärket Gloss Gods som jag absolutely fucking love. Och jag hade tänkt att jag skulle använda en till ögonskuggsbas i den här videon, men sen så tänkte jag, shit the same. Vill ni se mer Kim K videor eller liksom mer content med Kim K grejerna, så fixar jag det med en annan ögonskuggsbas och så sen. Jag vet att många av er gärna använder en ofärgad ögonskuggsbas, alltså typ Smashbox eller Max eller LO Cosmetics eller så. Fullt förståeligt. Jag föredrar bara en vad heter det? En mer pigmenterad concealerfärg för mig, för att både täcka ögonen, gud jag kan inte prata. Ni får inte glömma bort att jag är väldigt väldigt jetlaggad och det här är mitt på dagen nu. Ni, förhoppningsvis så får ni den här videon ikväll förutsatt att jag inte klappar ihop till dess liksom. Jag var inte och blötte någon svampen så jag bara jobbar in det här i huden och suger upp överblivet med en pensel. Men oavsett i alla fall så föredrar jag en färgad ögonskuggsbas för att jag tycker att den här är bäst helt enkelt och jag gillar att täcka hela området eftersom jag sen ska ha foundation och så. Okej, jag tror att jag börjar här på en stor fluffig pensel. Det här är en taupe shade, ganska neutral skulle jag säga. Den här, jag skulle säga, här är det varmt, nej den där är ganska neutral. Varmt, varmt, varmt. Neutralt, neutralt, neutralt. Nej, kallt till och med där. Neutralt, neutralt, svarta. En svart är en svart liksom. Jag tar i alla fall den här. Var den här jag tog eller? Jag tror att jag blandar den här förresten och den här, så att det blir en neutral skugga, ganska pudriga, but it's fine. Och sen så trycker jag den här och bländar in den här i min globskugga. Och globskuggan är också den, alltså där, om ni ser att när jag liksom slappnar av överdrivet mycket så ser ni liksom där ögat liksom går in, ögonsocken. Där ögat snurrar runt i bakhuvudet när folk säger dumma saker. Jag bländar den här i alla fall i hela globskuggan precis över den här lilla linjen då, globlinjen. Väldigt, väldigt pigmenterade. Mer pigmenterade än vad jag trodde att de skulle vara, om jag ska vara ärlig. Makeup by Marios neutrala palett är ju en helt vansinnigt bra palett. Skulle jag ha makeupartistat mer idag,
alltså sminkat andra människor mer, då hade jag 100% ägt det, alltså ägt, alltså använt den paletten otroligt mycket, ägt den, använt den otroligt mer. Och än så länge så bådar ju det här väldigt gott. Det finns ju ganska mycket neutrala paletter på marknaden, men om man vill ha en med bara matta skuggor och neutrala färger, då är de faktiskt färre än vad man tror. Urban Decay brukar ha de sjukaste bra Naked Basics, men jag tror inte de finns kvar längre. Ja, väldigt fin första skugga kan jag säga. Ganska pudriga, så det flyger upp ganska mycket i pärnen. Men om jag ska vara ärlig så brukar jag tycka att det tenderar att de bara är mjukare och blända på ögat, så att it's fine by me. Jag tar en annan pensel också från Gloss Gods. Det här är M06, den är fluffig men den är plattare och lite mindre. Och jag tror att jag börjar med den här, har de namn eller de har siffror? Det är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nu ska vi se. Jag tror att jag tar den här i alla fall då, som blir nummer 8 då. Jag tror att jag tar, eller vet du vad, jag tror att jag tar båda de här mittenbruna faktiskt. De är väldigt pudriga. Sen lägger jag den här i ytterkantet på ögat. De här var också väldigt, väldigt varma ska jag säga. Personligen så tycker jag Kim K själv är ju otroligt, otroligt snygg i riktigt, riktigt kalla. Det slår så himla bra mot hennes hudton. Det där gäller ju, du vet, vad man har för undertoner och så. Och hon passar så bra i de här, ni vet, gråa, ganska isiga färgerna. Hon är ju väldigt neutral av sig. Det ser man ju här, jag tog upp de här förpackningarna bara för att spela in de här lilla grejerna som ni ser över. Jag har ju inte testat dem ändå såklart. Alltså allt är ju otroligt neutralt. Och det är ju Kim K också, så jag är inte så chockad direkt. Jag förväntar mig ju inga blåa glitterskuggor här anytime soon. Okej, jag bländar då, jag har bländat in, nu är jag tillbaka på den stora fluffiga då. Och har bländat här, och bländar väldigt, väldigt fint ska jag säga. Dock så måste jag säga att jag har svårt att se hur man kan inte lägga hur många matta skuggor som helst på varandra. Till slut så blir det bara mushy mushy. Alltså det går inte att blända till slut, det bara flyter av. För man har liksom mättat basen och huden som vanligtvis håller fast ögonskuggorna. Och jag kan redan känna hur det börjar. Jajamän. Nej men alltså de bländar fortfarande fint på varandra. Väldigt mjuka, väldigt lätta att använda måste jag också säga. Fast alltså, kolla här ändå, den har lite problem att fästa direkt på varandra. Du vet, jag hade tänkt att jag nu skulle ta en svart och göra som en liner. Och sen blända in lite, lite av det mörkaste. Jag tror inte det kommer gå. Jag vill också säga det att nu tar jag en, vet du vad, jag tror jag ska ha en annan typ av. Jag tar en sån här, det här är en Sigma E25. Innan jag går in med det mörka så tar jag den här ljusaste, vad ska man säga, champagne, matta champagnen. Och lägger lite grann, oj den var pigmenterad, kolla. Jag lägger den lite längst in här på locket. Jag ska blända den lite mer. Men det är just för att man, jag vill ha mörkt i ytterkant och ljust i innerkant. Hur mycket du drar in det och hur mycket du packar på den, det är såklart bara personlig preferens. Men jag vill ha någonting på den inre delen. Åh. Här bländar inte bra på varandra kan jag säga. Det här är ju då inte egentligen. Det blir ju Skin by Kims problem för att det är de som har valt att göra en sån här palett. Med det sagt så är det här någonting som händer med de allra, allra flesta matta paletterna. När man inte adderar ett skimmer eller en metallisk skugga eller ett glitter eller någonting, en annan textur, så kommer de till slut bara att, det blir sandkorn av alltihop och det glider liksom av på varandra. Vilket är, ja. It's not good, it's not super bad. En del kanske bara vill ha lite brunt i ytterkant och ljus på locket. Och that's fine, men då förstår jag inte varför du skulle köpa den här paletten. Om du är typen som bara vill ha till exempel det här som jag har på mig nu. Det här hade du kunnat göra med ditt ansiktspuder. Förutsatt att du har ett färgat sådant då. Och din bronzer i ytterkant. Det är precis den, alltså du har du inte sett skillnaden. Och en bronzer kostar, ja, ni förstår ju. Grammmässigt är det ju helt galen skillnad liksom. Jag tar en rak pensel. För att jag ska göra då, jag tänker gå in rakt med den svarta nu. Med det sagt så vill jag säga att jag tycker att de är fina, jag förstår bara, I just don't get the point, för att du kommer inte kunna bygga upp de här hur mycket som helst på varandra. Nu kommer jag ta den, That's pigmented. Okej, den svarta är helt vansinnigt pigmenterad.
Ja, fast den, ja, ni kommer se strax när jag bländar. Den här är kolsvart när jag trycker fast den längs min fransrad. Och jag kommer göra en babyvinge. Och när jag menar baby så menar jag inte mer än så. Det var ändå ganska mycket. Och jag bländar ju nu då ingenting, utan nu trycker jag först bara fast den på huden. Och det här blir ju då direkt, jag märker det när jag råkar flytta den lite istället för att bara pressa dit. Så ska jag strax visa vad problemet blir. Hela vägen in i fransråden. Och det gör ingenting om det här inte blir perfekt, för att ska ändå blända den här. Väl, inte ha så mycket svart. Jag vill att det ska vara relativt wearable. Okej. Nu kommer jag ta en superliten blending brush. Och jag kommer också hålla väldigt, väldigt lätt tryck. Tro inte att jag bländar bort den här med flit nu, men jag kan redan gissa på att det skulle hända. Jag har ingen produkt på det här taget. Vet du vad, jag ska, bara för att inte tycka att jag ska blända bort allting, jag tar lite grann svart på den här för att det ska rulla på. Och kolla nu när jag börjar blända, att man liksom, jag vet inte hur jag ska förklara, men direkt så slår man bort pigmentet. Men det sagt så måste jag säga att det var bättre än vad jag tyckte vid första. Men det blir liksom lite så här att den, ja, fan alltså, kanske öppnade käften för tidigt. Det är ju inte ovanligt att man öppnar käften innan man ens är färdig. Jag säger bara det att om någon någonsin recenserar någonting utan att testa saker ordentligt, då ska ni aldrig, alltså typ är så här bara, ah, det här är i inkelisten, så här borde en produkt vara, smink, hudvård och så vidare. Om någon någonsin säger så, spring långt, långt, långt bort. För att det går inte att gissa hur en produkt ska vara utan att testa. Ah, här blir det lite så att jag hinner knappt blända den innan den liksom försvinner. Och det kommer bli, då är man rädd för att det kommer också vara så sekunden jag får lite en vindpust i ansiktet, så försvinner ögonskuggan. Men det här är mycket, mycket bättre än vad jag trodde. Jag är ganska många lager matta skuggor in nu. Även om jag försökt att hålla dem lite ifrån varandra, så är jag ganska många lager in. Och de bländar faktiskt riktigt fint, finare än vad jag precis trodde när jag applicerade det. Men som sagt, sådana här typer av skuggor och alltså allt egentligen går inte bara att recensera utifrån typ en inkelist eller vad man tror, utan man måste testa och finula lite. Den här, jag trodde direkt när jag pressade på att det skulle bli såhär bara, åh, pigment. Och sen sekunden när jag började röra så här, kolla hur mycket pigment är kvar i penseln, super svart ögonskugga, då var jag rädd att det skulle liksom bara flyga av. Och det är jag fortfarande lite. Jag ska ha en liten wiper-luring här i min låda. Jag hittar ingenting när vi precis har varit på semester nu. Jag bara, vad är en mascara för något? Så ja, jag ska bara se vad som händer när jag kan bara se hur det känns. Jag har tagit bort lite sånt här som har ramlat ner eller börjat blandat för mycket. Ooh, Kim K, I'm sexy. Ja, men jag måste ändå säga att jag är imponerad. Det måste jag ändå säga. Dock så förstår jag inte riktigt varför man ska ha så här mycket matta skuggor. Alltså, det här hade liksom räckt. Tänk att du hade lagat en av de här ljusare i den här raden. Och sen en av de här i den här raden. Tryckt in de här, du vet. En fyra, en femma, det hade mer än gott räckt. Jag kommer gå in i den här, samma pensel. Det är lite svart på den fortfarande. Mycket som åker bort. Lite utav den när sista. Och sen så kommer jag framförallt här ute blända liksom ungefär kanske halvvägs, ungefär där jag la den där ljusa matta, så att det blir ytterligare en bländ. Förstår ni vad jag menar? Det gör ni inte, ni lyssnar inte på mig. Nej, det är klart att ni gör. Och blendy. Se till att den är bländad hela vägen också. Är det den bästa svarta ögonskuggan jag har använt hela mitt liv? Absolut inte. Är det en dålig svarta ögonskugga? Absolut inte. Det är faktiskt en bra, jag skulle säga också generellt att skuggorna är också bra. Jag tycker bara här, och ni får lite variation, för att jag förstår också att en del vill ha en palett som ni kan göra mycket, du vet. Lägga lite mörkare när ni ska på partaj och bara en ljusbrun i globen när ni ska till jobbet, jag förstår det. Jag tycker bara fortfarande att det här är lite extremt när vi pratar neutrala paletter. Men det sagt, formulamässigt väldigt pudriga men väldigt fina, och de layrar helt okej på varandra. Jag skulle också säga att de allra flesta som kanske skulle älska en sån här palett kanske inte bryr sig om att göra så här många steg. Men jag tycker också att om man ska göra en brun sminkning intressant, så måste man göra någonting lite smäxigt. Och jag tycker att den här typen av vibe är
det bästa. Lite utsotat utan att vara den här, jag kan bara göra den lite skarp ner till, utan att göra, ni vet, den här super eyelinern liksom. Och jag tycker generellt att det här är en fin palett. Det måste jag ändå direkt säga att jag tycker. Det ska bli spännande att se om jag upplever att det har ramlat ner mycket. När jag har bländat tycker jag inte att det har ramlat ner mycket. Men det ska bli kul att se sen. Och vill ni att jag testar, gör en fler look, någonting mer, alltså så, fine, I'll do it. Och vill ni också att jag testar en annan ögonskuggsbas till exempel, den här från Smashbox är ju en av mina favoritalternativ när vi pratar genomskinliga ögonskuggsbaser. Det här är alltså deras Photo Finish Intensify 24 Hour Shadow Primer. Så vill ni ha en sån eller är väldigt väldigt oljiga, så kika på den. Men jag gillar den ändå, måste jag säga. Jag vill också säga det, för jag pratar inte om det så mycket i början av den här videon. Om ni undrar då, så har jag bara en baby wipe och sån här lite bara micellärvatten på, så att den tar bort smink lite bättre. Någonting som jag vill säga också är att jag är inte chockad över att det är det här släppet som de gör. Men det är också ett ganska tråkigt släpp. Jag förväntade mig typ, du vet, att hon skulle köra en typ full range lansering med, du vet, foundation, concealer, bronzers. Eftersom hon har ju redan gjort det här med smink, Kim K. Och hon vet redan vad vi gillar, hon vet redan vad andra människor har längtat efter när det kommer till hennes sminkmärke. Så jag hade lite högre förväntningar på det. Med det sagt så är det ju otroligt anticipated att hon ska släppa smink igen. Så ja, ändå fin ögonskugga, I will give it that. Jag vill också säga att jag har minst lika fina ögonskuggor som kostar en bråkdel utav priset. Men det är ju alltid en definitionsfråga. Jag förstår ju här att man betalar för Kim K, Aesthetic, Beige, you name it. Åh, fancy mina naglar är. Det förstår jag verkligen. Låt mig bara slänga på lite snabb bas och sen så ska vi testa läppprodukterna. Okej, mi amor, låt oss fortsätta. Om ni undrar vad jag har på ansiktet så har jag faktiskt de nya Double Duty Beauty grejerna från Tarte. Det är alltså bronzer, rouge och highlighter, de har släppt nya färger och så. Och själva foundationen är Kajas Dewy Drops, som ni vet är en favorit. Nu ska vi alltså gå vidare till läpparna. Jag sotade lite av de mörkaste skuggorna här ute, även under ögat, och ärligt talat, den här look, it's giving. Alltså, jag älskar, alltså wow. Den här looken är dödlig, jag har inget annat att säga. Och jag måste ändå säga, för jag har suttit och tittat på ögonskuggan lite närmare nu typ när jag gjorde mig ordning och så, och det ser faktiskt väldigt bra ut. Ser otroligt jämnt och välbländat ut, vilket jag tycker är imponerande med tanke på att jag jobbade inte super liksom alltså det tog inte så jättelång tid att göra den här looken. Så jag måste ändå säga att jag faktiskt verkligen gillar ögonskuggspaletten. Gillar ni väldigt väldigt neutrala ögon så kommer ni att gilla den här. Nu ska vi alltså hoppa över till läppstift och läpppennorna. Jag har inte testat dem, jag har inte swatchat dem, för att jag tog bara upp dem i förpackningarna innan för att ni skulle få de här lite close-up bilderna som vi har klippt in. Men det är alltså läppliners och läppstift. Och jag har köpt Nude 01 och Nude 04 i matchande liksom. Och jag tänker att vi börjar helt enkelt bara med 01an. Den är, alltså det var väldigt väldigt svårt att välja färg ska jag säga. Alltså otroligt. Och är det någonting som folk har liksom bett om, saknat, älskat, liksom när kommer de tillbaka, så är det ju läpppennorna och läppstiften ifrån KKV Beauty. Så jag förstår verkligen varför det är de som de släpper allra först. För att de har varit, alltså om man går in på vilken bild som helst ifrån Kim K på typ Instagram och sånt, så är det liksom hundratals kommentarer: när får vi tillbaka lipliners? Ta tillbaka lipliners! Och jag vet ju inte om de är bra, men jag kan säga spontant att min spontana tanke är att jag kommer gilla de här. Varför? Det är en träpenna, jag föredrar träpennor. Det finns jättebra lipliners som jag älskar som inte är träpennor, men jag gillar en träformat. Och varför? Jo, för de är oftast lite vaxigare, vilket betyder att de verkligen håller inne saker innanför läpparna. De flyttar inte på sig så himla mycket och de är, de sitter helt enkelt mycket bättre. Så det här är alltså Lip Liner Crayon i Nude 01. Som är en ganska varm, oj oj oj, den här kommer vara så bra på mig. Jag vill också säga att jag är extremt torr på läpparna nu, för att jag har ju precis resat, så förra dygnet så reste vi i typ 30 timmar eller lite mer, nonstop. Så jag är ju torr kan jag säga. Väldigt vaxig och trevlig penna, precis så jag gillar dem. Den här typen av läpppenna är mina absoluta favoriter. De brukar sitta så himla bra och
Jag kan säga att jag har testat också så många läppprodukter att jag kan nästan avgöra direkt om de kommer sitta bra eller inte. Och jag kan säga redan nu att jag har inga klagomål på den här förpackningen, absolut inte, för den här produkten, för att den är så himla bekväm men väldigt vaxig, så den är inte speciellt krämig utan den är liksom lite, och det är någonting bra, speciellt om man brukar lina och sen köra ett läppstift. Jag kommer att bara ta en liten pensel och mjuka upp lipliner lite, också jobba in det här lite grann i fina linjer i läpparna. Då håller saker lite längre. Med det sagt så ska jag ju byta läppfärg direkt. Men jag vill ju såklart testa Nude 01 på. Den är ljus. Den är ljus. Och den är matt, jävlar vad matt, ser ni direkt när den går mot mina torra jävla allting alltså. Oj då. Ja, det här är ju, det är väldigt mycket läpp. Stress i det här fyran. Jag ska bara ta ettan igen och skugga i. Jag är fortfarande på samma. Se om jag kan mörka upp den lite grann. Inte katastrof, läpppennan är jättefin. Läppstiftet är hella matt. Alltså jag ser varenda liten rinka på mina läppar. Jag gillar inte läppstiftet så mycket. Det är inte nödvändigtvis ett skitdåligt läppstift, det är bara väldigt matt och jag är en väldigt glasig person. Med det sagt är det inte det här väldigt mycket, hela min sminkning nu är väldigt Kim K, eller? Jag gillar det typ, jag hade kunnat gå ut på den här läppen, speciellt om jag hade kunnat slänga på en liten läppolja uppe på. Ska jag testa eller? Jag ska ju, nu har ni fått se hur ettan ser ut, jag bara slänger på lite läppolja som ligger här. Det här är också en 25 kronors läppolja ifrån Essence, kan länka den här nere för dem är svinbra. Jag testade dem precis innan jag åkte. Jag vet fan om det blev bättre med gloss. Väldigt brun, jag skulle säga att det är en relativt neutral underton på läppstiftet och läpppennan. Men låt oss testa nummer 04 och se om det är en bättre färg eller en sämre färg på mig. Okej, jag kan säga att gumman är torr om läpparna nu, läppstiften är hella uttorkande kan jag säga. Men vill man ha en riktigt matt läpp så är det liksom det som gäller. Och ja, jag dricker fortfarande must i februari, men jag har ju varit på semester så det fanns kvar hemma sen ni. Det här är alltså liplinen i nummer 4. De här är made in Italy. Very fancy. Italien har faktiskt några av världens bästa sminkfabriker. Läppstiften är gjorda i USA, ögonskuggspaletten är gjord bulk made in USA, assembled in Dominican Republic. Spännande liksom kombination. Okej, nu är det nummer 4. Ja. Oj, det här är min perfekta. Alltså beroende på vilken vibe jag gillar. Älskar den här färgen. Den här, jag älskar formeln på läpppennan, jag kan säga det nu, älskar! Jag förstår verkligen vad de menar med läpppennorna, för att jag är helt övertygad om att de har tagit samma manufacturer som de gjorde på KKV. Alltså med tanke på hur populära läpppennorna var, så liksom kan jag inte tänka mig någonting annat. Jag mycket bara upp läpppennan lite grann. Det är så lite text på saker! Herre jävlar. Den här är mycket mer varm än den andra. Och jag gillar inte det. Okej, jag ska lägga på. Jag kan säga att jag kommer gilla båda läpphänderna. Men jag kommer gilla läpphänderna nummer 4 med läppstift nummer 1. Den här är hella orange. Jag gillar inte heller formulan på läppstiftet kan jag säga. Som sagt, jag har testat så mycket. Alltså vi snackar tusentals läppprodukter genom åren. Och jag har sminkat med lika många produkter på andra människor. Jag vet vad som funkar och vad som inte funkar. Det här är ett typ av läppstift så att om du inte är torr om läpparna, vilket några faktiskt inte är, du inte är torr om läpparna någonsin och du, fast det passade ändå rätt jävla bra till den här
ögonsminkningen eller? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag tycker. Ja, i alla fall, lämna en kommentar vilken läppkombo som ni tycker bäst om. Men, åh gud, den är typ snygg. Den växer på mig nu. Den växer på mig. Jag vet inte ens vad jag skulle säga. Nu blir jag alldeles svettig. Åh, vad gillar ni min klänning förresten? Den har jag fått den lite när jag var borta. Av Lindex. Är den fin? Mm, okej, förlåt. Den är lång, den är efter knäna. Ja, i alla fall. Jag gillar inte formulamässigt läppstiftet överhuvudtaget. Är du absolut inte torr, du vill ha en läpp som antagligen kommer att hålla ganska bra. Det är liksom transfer vill jag säga. Och de säger inte heller att den ska vara transferproof. Men jag tror att det här läppstiftet kommer att sitta otroligt bra för den som vill ha ett longwear läppstift. Och det är mina initiala tankar om Skin by Kims, Kim K, sminkeluring. Generellt bra, ungefär som jag förväntar mig. Det är inte riktigt för mig, jag älskar den här typen av look, jag känner mig svinsnygg. Jag vet att jag har gjort ganska mycket neutralt på senaste, men det är för att ni har bett om det. Men jag älskar den här looken, jag tycker att det är så himla snyggt. Spontant skulle jag säga att läpphänderna är en 10 av 10, det kan jag säga. Jag behöver inte testa dem i veckor och veckor och veckor. Jag kommer definitivt använda dem mer. Ögonskuggspaletten kommer också definitivt att bli använd, men det är liksom inte riktigt min vibe. Läppstiften har jag mycket svårt att tro att jag kommer använda i någon större utsträckning. Men vill ni se, du vet, en annan läppkombination, någonting annat, så let a girl know. Så fixar jag det. Tack för att ni kikar på dagens video. Superkul att ha er här. Glöm inte bort att ni kan vinna. Jag köpte som sagt en uppsättning på exakt det här som jag testade även till er. Så glöm inte bort att lämna en liten kommentar. Så har ni chansen att vinna det. Ni också. Alla regler står exakt nere i min screening. Tack för att ni kikade. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!